Det är klart att det är en stor besvikelse att förlora den här matchen, och på det stora hela så är det ju inte heller tillräckligt bra. Vi släpper in ett tidigt mål och jag tycker att det målet präglar matchbilden. Det får Nordmakedonien att spela på ett visst sätt där vi under den följande timmen har svårt att bryta ner som ett lågt försvarande lag. Där någonstans efter 70 minuter tycker jag ändå att det blir mer och mer tryck, och med den forceringen som vi har från typ minut 85 och sen är det ytterligare faktiskt 10 minuter kvar att spela på övertiden, så är ju ändå känslan att med tanke på det som vi gräver fram åtminstone ska kunna få med oss ett 1-1 mål. Men vi gör inte det. Det hade inte heller varit tillräckligt bra, och nu landar det dessutom i en torsk, och som sagt både besviket men också kritisk känsla utifrån att det inte blir en tillräckligt bra match och också ett dåligt resultat när vi spelar på hemmaplan. Vi spelar 10 matcher i det här i den här gruppen, och det är klart att varenda match är viktig. Att då sagt torskan fight på hemmaplan är inte bra. Å andra sidan, oavsett om vi hade vunnit eller förlorat eller kryssat den här matchen, så är det ju någonstans att blicka framåt mot den samlingen som vi har i oktober då vi ska spela 2 matcher då. Ja. Vi kommer ju inte försöka vinna de matcherna mer eller mindre beroende på resultatet vi här. Så att, utan att tänka för mycket på det, så är det bara att blicka framåt och sen se till att ta 6 poäng i oktober. Det är det det handlar om. Det känns just nu svårt att svara på. Så att det färgas så mycket av resultatet och hur matchbilden blir. Och det kommer nog kännas så ytterligare både ikväll och imorgon. Men sen är det klart att det finns saker som vi har försökt lägga på plats här med den gruppen som vi har. Jag tycker att vi har fått jobba med grejer som jag vet vi kommer ha nytta av längre fram. Men svårt att fokusera på det nu, utan nu snarare en väldigt dålig känsla kring hur den här dagen blir.